och välkommen till kvällens program som ska handla en del om kult och kultiga ting. Som ni säkert vet så sänder vi direkt här ifrån Passagens redaktion. Så har du något bra sajttips eller kanske vill ha hjälp med att hitta någon speciell sajt så kan du ringa hit till oss här och nu i direktsändning. Du kan förstås också prata på chatten och du kan mejla till oss. Vi läser förstås alla de mejlen som kommer och den här veckan har det varit en hel del. Och flera av er hade skickat med sajttips, så Krik och Kalle, ni kan väl börja med att visa några. Det ska vi verkligen göra. Det är alltså jag som är Kalle och här bredvid mig står Kricke. Vi ska surfa med er som tittar och visa massor av intressanta sajter på nätet. Som Åsa sa så har vi fått in massor av brevtips om sajter på internet och vi tänkte börja med att visa några av dem. Från Jörgen Sandgren så har vi fått ett jättekul tips om en webbsida där man kan översätta andra webbsidor till olika språk. Vad tokigt. Om jag trycker här på Translate Web Pages Online så kan man gå in här och skriva in den URL:en, alltså den webbsidan som man vill ha översatt. Och så kan man klicka i vilket språk som man vill ha den översatt till och mellan. Tyvärr så går det inte på svenska, men det går väl mellan engelska, franska, tyska och italienska och portugisiska faktiskt. Och mellan ryska också ser ni här. Och så får man tillbaka den när man har tryckt. Det tar en liten stund för den här servern är ganska belastad just nu på grund av alla översättnings... Och den ser ut precis som den gjorde innan, fast på ett annat språk. Så är det. Det är jättebra. Mm. Jag har också ett kul tips och det är från Bengt Friman. Han tipsar om den bästa och roligaste sökmotorn just nu och den heter Ask Jeeves. Här ser vi Jeeves, han ser rätt ordningsam ut tycker jag. Enter your question here och jag har förberett en fråga. Where can I find information about strawberries? Ska testa honom. Ask Jeeves. You asked, where can I find information about strawberries? Please pick the best question. Jeeves säger, where can I learn everything there is to know about strawberries? Och det är ett sajttips. Längre ner så får man vad de andra sökmotorerna skulle ha tipsat om. Altavista, Infoseek, Excite och så vidare. Men jag kollar in Jeeves tips. Och där har vi en sida som heter The Original Strawberry Facts Page. Det blev ju en väldigt bra träff tycker jag. Så jag kommer att använda den här. Vi vill att ni ringer in till oss under programmet. Och då kan ni ju fråga om någonting som ni vill hitta på nätet. Eller tipsa om en hemsida som ni tycker är kult. Då är telefonnumret 25 92 16. Och det går bra att börja ringa in redan nu. Man kan också mejla till redaktionen@natet.passagen.se. Men nu är det dags för Andreas att prata lite tror jag. Det är det ja. Idag har jag bjudit in 5 stycken nya till panelen. Egentligen är det faktiskt 6. Det kom in en kille nu på slutet. Det är Ancestor, Andreas 15, Cider, Dummies, Gura och Yogi. Och vi kommer självklart att prata om allt som har med kult att göra idag. Jag bad dem säga några saker som de tyckte var kult och då kom det upp saker som Kalles kaviar, raketost, Beatles och finsk bastu, gris och fotboll. Och jag vet inte, kult är väl speciellt, det beror ju på vad man tycker själv vad kult är. Åsa ska nu prata lite om kult och religioner. Ja, jag ska presentera de 2 gäster som är på väg in i studion här. Hej, hej. Välkomna hit. Tack. Stanley, du är pastor i en frikyrkoförsamling här i Stockholm. Ja, just det. En ekumenisk kristen kyrka. Okej. Okay. Och Kenny, du är ansvarig för den raeliska rörelsen i Sverige. Ja, det stämmer. Det stämmer. Ja. Ska vi börja med att ni bara väldigt kort förklarar vad ni står för och vad ni tror på, Kenny? Raeliska rörelsen. Den raeliska rörelsen är alltså en ateistreligion som tror att det ligger en kärna i varenda stor religion som har funnits. Och vi tror på Jesus och de andra stora profeterna. Men vi tror däremot inte på Gud som sagt, utan att vi tror att Gud är Elohim. Som är, vi tror att det är en utomjordisk civilisation, kort sagt. Det låter väldigt andligt. Jag representerar väl en klassisk kristen tro. Och vår kyrka vill ha bra relationer med andra kyrkor och samfund. Och det kanske typiska är att vi vill prägla det ursprungliga i kristen tro. Och
och på det sättet möta människors andliga längtan. Hur länge har ni funnits på nätet? Ja, några veckor, och det är väldigt spännande. Mycket frågor och spännande samtal. Så det är väldigt färskt. På torget. På torget. Mm. Och du kan nu? Ungefär 10 månader. Och vi har bara funnits i Sverige i 1,5 år ungefär. Okej. Ni ska alldeles strax få berätta mer om vad ni gör på nätet och varför ni är där. Men nu ska vi titta på ett synet reportage. Ni minns säkert den amerikanska sekten Heaven's Gate som i april tog kollektivt självmord. De ville förena sig med det rymdfarkosten som de påstod befann sig bakom kometen Hale-Bopp. Flera av medlemmarna hade värvats via internet, och i USA är man nu oroad över hur lätt det är för även de suspekta sekterna att locka till sig nätsurfarna. Welcome to Beyond Human, the last call. Experts say the man who called himself Doe, Marshall Herf Applewhite, fit the bill of a classic self-proclaimed spiritual leader. I'm Doe. And they say he used the internet and his website to help him. A lot of these very bright, technically proficient people, they may have been socially inept and socially starved, but they, I'm sure, had been, in a sense, enticed through the internet, where there's some sort of calling card, perhaps fairly subtle, that they responded to, and they were roped in that way. Tallbrook works for the Spiritual Counterfeit Project, a think tank in Berkeley, California, that follows trends in cults and new religions. I'm going to hit gurus. Brooke says the net can turn anyone into a virtual guru, and that more and more cults are starting to use their websites to draw in new recruits. You know, it's a great way to sort of leave your calling card hanging in cyberspace saying, this is me, here's my URL, hit it, we'll network you to other pages, and by the way, we're going to be in town physically in 3 weeks, and we're going to be giving a talk. They're rushing you and they're saying, oh, we love you, come be with us, you know, this is wonderful, we're having this workshop only this weekend, if you don't come this weekend, it'll never happen again. Well, that's hogwash, I mean, the workshop's going to happen again. Janja Lalich knows firsthand how cults recruit people. A former cult member herself, Janja now works to get people out. She says the net is just one manipulative tool used by cult leaders to lure in new members. I mean, at some point, they have to make personal contact. I mean, as far as I know, cult recruitment only works by that personal contact, by me looking at you and sweet-talking you into coming along with me. If you do what I say to do, if you believe that I have the information that you need... Janja says Applewhite could not have persuaded 38 adults to commit suicide through a web page alone, but that the sterile and orderly surroundings in which they worked to survive were a way of detaching them from reality so that they could die. If you think about it, it's isolated work where you don't have to be around other people. It's fast money, it's good money, and there's a lot of jobs out there, there's a lot of work. Initial reports said the cult believed there was a spacecraft approaching behind the comet Hale-Bopp, and that by committing suicide, or as they put it, vacating their vessels, they could join up with that alien ship and evolve to the next level. It turns out they're not the only cult with beliefs centered around UFOs. In fact, the internet is filled with websites that deal with UFOs and aliens. And experts warn that with the new millennium coming, cult and cult-like activity on the net will heat up. There's a lot of information out there, and I think the counterpoint to all this, there are vast numbers of former members of these groups, as well as cult education organizations, putting up information. And that kind of thing is very helpful, because then the person can maybe run into the cultic group and look over at the next link and see that, you know, there's another side to this story. So it's also giving our side, so to speak, that exposure to millions of people. And that's a good thing. And you'll find if you type in the word cult. Hur reagerar ni på det här reportaget? Det är fruktansvärt och så viktigt att man är kritisk. Att man aldrig bara lyssnar och tar in, utan att man hela tiden analyserar och tar reda på. Kenny, du tillhör ju en av alla de rörelser som pratar om UFO på din sajt. Mm. Jag håller helt med det Stanley säger här. Att det är väldigt viktigt att man hela tiden själv behåller sin integritet, sin personliga integritet, och alltid håller sina frågeställningar igång och liksom kolla med andra källor helt enkelt om vad som är sanning. Och aktar sig för starka ledare och sådana som är ute efter pengar.
och som säger vi är de enda som har rätt, då är det alltid fel. Det är oerhört viktigt att man ser helheten. Men vad är det ni presenterar på nätet då? Ja, jag möter ju ofta personliga frågor som handlar om människors gudsförhållande, men också frågor om rättvisa, kampen mot barnslaveri och barnarbete och för demokrati och såna här stora frågor som handlar om etik, rättfärdighet, men mycket personligt. Mm. Och du, får du frågor, svarar du på frågor på din sätt? Ja, jag försöker vara väldigt snabb med att svara på frågor om jag får det, och jag får mest frågor om vad Raeliska rörelsen är, utan vi har ju en ganska kort presentation så på nätet och då kommer folk med frågor. Jag har också fått frågor om vegetarin, om vi är vegetarianer och andra saker. Okej. Vad tror ni att, eller tycker ni att internet har blivit en spelplan för de alternativa livsåskådningarna? Ja, vi lever ju i en global pluralism, så att det här finns och det är ju spännande men också farligt. Och jag tror, för min del tycker jag det är så viktigt att vi tar vara på kristen tro i grunden och läser Bibeln vad det verkligen handlar om, så att vi inte låter oss manipuleras utav en massa nya idéer. För det finns mycket farliga idéer också som också blir så meningslösa. Mm. Vad tycker du om det här att verkligen alla kan ta för sig på nätet? Även en liten rörelse som du nu är i Sverige. Hur många medlemmar är ni? Vi är 8 stycken. Ni är 8. Ni kan ha lika stort utrymme som, som hela frikyrk och Sverige har. Jag tycker att det är en väldigt bra sak. För det första behöver man inte ha pengar för att göra det. Vi är till exempel en helt ideell förening. Det är ingen som får lön och så. Vi har alltså inga stora inkomster. Men och man kan ju inte förbjuda bibliotek till exempel för att det finns kunskap där som kan användas på ett negativt sätt. På samma sätt, internet är ett enormt bibliotek och det kan ju alltid användas negativt. Och sen är det så positivt. Jag har till exempel stött på nätet människor som går och funderar på att begå självmord och som inte vågar prata med någon. Och så kan de ställa en fråga anonymt och så kan man få ge svar. Och därför så är det här en ganska spännande möjlighet. Men blir man ändå inte oroad över allt det som finns på nätet? Det får man inte bli. Man måste vara öppen för att det får finnas. Mm. Ja, det är helt upp till en själv att bedöma. Internet är trots allt passivt. Det är ingenting som tvingas på en. Det är du själv som läser och så. Mm. Och det är du själv som väljer att ta kontakt sen då med de här olika sekterna eller rörelserna. Men tror ni att det är stor risk att det blir så som det här med Heaven's Gate? Ja, men det är ju hela tiden en riskfaktor och därför måste vi informera och vara sakliga och konkurrera, men på rätta villkor. Jag tror att Heaven's Gate är någonting som hade hänt hur som helst om inte internet hade funnits. Så det är inte bara kontakten via nätet som avgör? Nej, det är på något sätt en stor annons kanske. Det är fler folk som får reda på det, men samtidigt så kan det vara väldigt många positivt folk för saker som ges ut via nätet. Hur kommer ni presentera er i framtiden? Kommer det förändras? Ja, inför 2000-talet så är det ju spännande att tala om de här stora framtidsfrågorna. Om matfördelning och rättvisa och kampen mot alla de här, den obalansen i ekonomin. Och där vi måste som rika länder ta mer ansvar för de fattiga, Afrika och Asien. Det är en dimension som jag tycker är så viktig att tala om och försöka engagera folk för. Vi kommer rent konkret att försöka lägga in lite mer humor på våra sidor och göra dem lite mer proffsigare helt enkelt. Mm. Okej, okay. Tack för att ni kom. Lycka till fortsättningen. Tack så mycket. Nu ska vi se, Andreas, har du fått några kommentarer om det här på chatten? Jag har faktiskt fått en väldigt bra kommentar av en tjej som heter Afrodite. Hon skriver så här. Måste bara få säga en sak. Det är jättebra att alla åsikter får bli hörda, även sekter och så vidare. Faran är att man fortfarande tar allt skrivet för sanning, så folk går på det av den orsaken livsfarligt. Det håller jag med om lite faktiskt. Sen så frågade jag om det var någon som hade råkat ut för, eller vad man säger, fått kontakt med någon sekt eller något sånt. Då var det en kille som heter Dummies, han hade en kompis som gick med i Church of Satan genom internet. Sedan så har vi Andreas 15 som bara är med i Sveriges naturskyddsförening. Det är också en sak. Okej, tack för det, Andreas. Midsommar har väl de allra flesta av oss firat i helgen. Och det är ju faktiskt en svensk gammal kult. Krik och Kalle, ni har hittat lite midsommar på nätet.
Ja, det var ju faktiskt svårare än vad jag trodde att hitta någonting om midsommar. Men en bra sida finns det i alla fall. Kanske gjorde av någon som inte är ute i det gröna som alla andra. Midsommar, här kan man läsa lite om festtraditioner och magin kring midsommar. Och det finns lite av det vanliga, majstången, dansen, hur man klär och reser stången. Men det intressantaste det är faktiskt att läsa om hur man firade midsommar förr. Men det tänker jag berätta, för det får ni gå in och läsa själva. Det kanske står någonting om strawberries där också. Ja, kanske. Den sidan. Smultran. Hade vi bott i England för tusentals år sedan, tusentals, några tusen år sedan, så hade vi kanske vallfärdat till Stonehenge. Som ju är en av världens mest kända kultplatser. Och på en sajt som heter Britannia så kan man hitta väldigt, väldigt mycket om just Stonehenge. Så jag går in här på den här sajten som heter Britannia. Den ligger på www.britannia.com. Och då går vi in här på Earth Mysteries. Och här då, längst upp så har vi en bild på just Stonehenge. Och här står det väldigt mycket om Stonehenge och druiderna och sådana här mysterier. Det finns här väldigt, väldigt många artiklar. Det är otroligt artiklar. Vackert. Ja, jag har inte varit där själv faktiskt. Mm. Men det står mycket om druiderna och de här Stonehenge-stenarna. Och i övrigt så är den här sajten väldigt bra. Det står, finns väldigt mycket artiklar att läsa. Man förstår ju att folk blev imponerade av allt det där förr i tiden. För man kan nog göra det väldigt mystiskt. Mm. Med eldar och stora stenar och sådär. Ja. Ska vi se. Åsa, har du några publika meddelanden att berätta om kanske? Ja, jag kan berätta att det blir dags för reklam, men vi är alldeles strax tillbaka. Efter pausen berättar intervjuaren Justin Hall hur du skapar en framgångsrik hemsida. Och senare Erik Haag testar det nya Star Wars-spelet. Du får ta den sen. Ja, jag vill en bit. Jag tror att det kunde längre tid än vad man tror. Lisa Harkoy! Sauna! Hot, hot, hot! Ovi kiinni, täällä vettä! Broadway perkele, since 1819! Morokläder. När jag är ute och shoppar och ser någonting jag tycker om, då går jag bara in och provar det. Men förut vissa dagar i månaden vill jag inte prova någonting. Jag känner mig inte säker. Det låter fånigt kanske. Nu kan jag skratta åt det, tack vare Always Ultra. Titta, det är otroligt hur mycket den här ultratunna bindan suger upp. Hemligheten. Ytskiktet Dry Vivo, den superabsorberande ultrakärnan som tillsammans gör att vätskan kapslas in. Beviset för att du verkligen kan känna dig skyddad. Det blir renare och torrare. Vilken skillnad. Nu kan jag prova kläder när jag vill. Och jag hade inte velat missa mina nya jeans. Always Ultra. Renare, torrare så att du kan vara dig själv. Utomhusliv gör min hud torr och stram. Med vanligt tvål så blir det bara värre. Redan första gången jag använde Dove så upplevde jag en klar skillnad. Nu finns det en ny orsak att pröva Dove. Nya mildare Dove är gjorda av neutrala rengörande ämnen och en fjärdedel fuktighetskräm. Det krämiga lödret återfuktar huden och gör din hud mjuk, aldrig torr. Efter 7 dagar med Dove så känns min hud mjukare och smidigare än tidigare. Har du prövat Doves 7-dagars test? Vi sökte efter basket på internet och fick 163 000 träffar. Bland annat Jösses All Star som du, Jösse, är tränare för. Stämmer. Jag regimerar däck. Dessutom har jag ett eget basketlag. Vi vann ju Vulk Cup förra året. Så nu satsar vi ju på elitserien. Snyggt! Nej, poäng. Du behöver bara nudda plankan mot. Ja, som du ser så har jag rensat i regelfloran. Slam dunk the motherfucker. Jag vill att basketen utvecklas. Att det ska vara lite mer show när man spelar. Hej, armbåga! Har ni fått några besök på hemsidan då? Ja, visst. Jag har lagt in alla de baskettermer som finns. Oavsett vad man söker på så kommer man till oss. Det kanske du märkte. Mm.
الحبيب العدود وأحلى من سكر المعبود حبيبي بي. Hello? Guten Tag. It's after midnight here, so... Did everybody get the facts? Could you speak louder? This is Hans from Germany. We got the facts. It's all black. There's a woman in jeans. Yeah? She's standing on a man's feet. Only their heads are cut off. She's trying to kiss him. Did you say with no heads? This is Yoshi. We have no facts. Nothing. IBM får samarbete att flyta smidigare. Jag föredrar faktiskt Red Bull. Den är bra för både kropp och själ. Bara du förvandlas till prins. Du är till och med stilig. Hallå, vart tar du vägen? Kolla in andra prinsessor. Red Bull ger dig vingar. Alla drömprinsar är likadana. Blåband. Smaskens det sista slicken. New York, staden som rymmer otaliga händelser och livsöden. Kanal 5 presenterar två komediserier från The Big Apple. Vänner är succéserien om sex ungdomar och deras kärleksliv, karriärer och vänskap. Och Spin City med Michael J. Fox tar oss sedan med på hisnande eskapader i stadens politiska toppskikt. En underhållande timme från New York, helt i komedins tecken. Vänner klockan 8, Spin City 8:30. Måndagar här i Kanal 5. Och välkommen tillbaka till nätet. Här ska ni få fler surftips. Vi har förstås chattpanelen med oss. Och så kommer Justin Hall och Svante Tidholm att ge dig några bra tips för hur du ska lyckas med din hemsida. Nu har det blivit dags för Andreas att presentera nya CD-ROM-spel och Erik Haag. Han har testat det nya Star Wars-spelet. Denna vecka handlar det om svensk kvalitet och amerikanska motorvägar. Det första spelet vi ser här är Interstate 76 från Activision. Som namnet antyder så utspelar sig det hela på de amerikanska motorvägarna 1976. Det är en kul handling som tar dem ut på olika roliga uppdrag. Thanks. Spelet är byggt på samma motor som MechWarrior. Och eftersom det är det så har man spelat MechWarrior så är det lätt att vänja sig vid kontrollerna i det här spelet. Det är 17 stycken olika uppdrag som ensamspelare och du kan även spela över internet. Och då finns ett bra tips att gå till torget där de har en avdelning som heter Intersection. Här ser vi när jag lyckas träffa en bil en gång. Det andra spelet den här veckan är Safecracker som kommer från det svenska företaget Daydreams. Det är ett spel där du jobbar som säkerhetsvakt och för att få ett väldigt bra jobb så måste du ta in ett hus. Och på vägen dit så är det massor av kluriga gåtor. Det är kassaskåp som ska öppnas. Det är krångliga labyrinter. Och det hela är under väldigt tidspress. Här är det första kassaskåpet man kommer till. Och det är inte så svårt i början. Men ju längre in i spelet du kommer desto klurigare blir det. Spelet kommer alltså från det svenska företaget Daydreams och det har fått väldigt mycket bra kritik ute i världen. Där lyckades jag få upp det. Nej. Ska vi se, här. Och
Det är väldigt mycket sånt där. Det är ett bra familjespel rakt igenom. Hej Erik! Hallå, hallå. Hej. Trevligt att du kunde komma. Ja, det var jättekul. Hallå. Mm. Hallå, hallå. Okej, okay, hur har din midsommarhelg varit? Den har varit jättebra. Jag var på jättetrevlig fest och så blev det bra väder först. Det regnade först och sen blev det bra sen. Så det var helt okej. Okej. Jag funderar lite på det här. Midsommarhelg, eller man säger midsommarhelg. Ja. Kan det ha någonting med alla missar som händer då? Som en ordvits? Ja, en ordvits. Ja, det kanske kan ha då. Okej. Ja, det kan det väl ha. Mm. Du har spelat ett spel tills idag. Ja, jag har ju spelat X-Wing versus TIE Fighter. Ja. Som är nya Star Wars-spelet. Okej. Okay. Det har varit jätteroligt. Okay. Jättebra spel tycker jag. Du ska spela lite här nu. Det är en enkel uppdrag bara. Okej. Okay. Sådär. Du, så här så har jag lärt mig att man trycker T. Ja. Måste jag hitta det också? Ja, det är svårt. Du har ju en liten rad där uppe till vänster. Ja, precis. Här är det då. Så nu bara skjuter jag nu. Där. Nej, miss. Jag tror... Att man får grön så här, då ska man skjuta. Okej. Okay. Men det var... Det går att spela det här spelet över internet också. Ja, just det. För det har inte jag gjort. Men då måste det bli ännu bättre. För då kan man ju skjuta på typ sina kompisar och sådär. Nu kommer det skott. Ja, det är på... Nu kom det ljud också. Jättebra. Men jag tycker det är jättebra spel. Mm. Och jag har ju bara spelat det då så här med min brorsa på en vanlig dator och ändå är jag helt nöjd. Okay. Så att jag kan tänka om man kan spela över internet och nätverk och så här på kontor så måste det ju vara jättebra. Okay. Ja, skitnöjd. Sådär. Aha. Det gick ju lite småbra. Ja, sådär. Men det går ju bättre om man liksom spelar inte i tv utan hemma. Ja. Det är nervöst. Ja, lite. Men du är också en stor Star Wars-fan. Ja. Eller jag spelar de här andra spelen, Rebel, Assault och Dark Forces och sådär. Okej. Okay. Och sen har jag sett filmerna och sådär. Lite sådär. Du har sett filmerna också? Ja. Okay. Vilken är din favoritfigur i filmerna? Då så säger jag Boba Fett tror jag, för att han heter tufft och ser tuff ut. Men han är inte med så mycket? Nej, han är inte med i det här spelet i alla fall till exempel. Men du har en dator hemma? Mm. Fast min är då lite för sopig för att kunna spela på. Så att jag får åka till min lillebrorsa när jag ska spela sådana här nya spel. Okej. Okay. Har du en egen hemsida? Nej. Fast förut när jag gjorde Knesset så då kunde man se mig. Man kan kanske fortfarande göra det på ZTV. Det kan man göra. Jag har en sån här Knesset-sida. Okej. Okay. En till fråga här. Ska vi se om vi hittar den? Vad tycker du om våld i dataspel? Är det för mycket? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker inte något speciellt. Jag tycker att om spelen är bra så då har jag inga synpunkter på våld i dataspel. Okej. Okay. Fast det är ju som med allting annat. Om det bara är... Nej, jag tycker det är helt okej. Okay. Helt okej okay med våld? Ja. Okej, okay, men det tackar vi dig för att du ville komma hit och spela lite. Tack så jättemycket själv. Jag hoppas att det var kul att spela spelet fortsatt. Ja, det var jätteroligt. Och det kommer bli jättekul igen. Tackar, tackar. Tack, tack. Justin, 22 år från Chicago, han har redan blivit en internetlegend. Svante, 19 år från Stockholm, har även han gjort sig ett namn på webben. Och de är båda övertygade om att det är genom ärliga och självutlämnande texter som ni får en välbesökt hemsida. Jag är nog en ganska ung och omogen person. Intresserad av det mesta tror jag, men framförallt av... människor och hur folk tänker och hur folk tar in saker och hur folk bearbetar saker i sina skallar. Som tycker jag är intressant. I publish about my life on the web. I write a diary online when I have a chance and it's often poetic in that the and this is might be what I call poetry in that if you have the paper is this wide or the screen is this wide and the line I'm writing ends before the end of the screen width, you know, so there's a lot of like not complete lines, so that might be poetry, but it's there's no structure to it, it's very much just dumping thoughts, I think. Jag skulle nog kalla mig skribent snarare än hemsidesmakare, liksom. Till skillnad från till exempel Justin Hall som verkligen producerar för sina hemsidor. Jag vill gärna tro att det jag producerar skulle fungera i pappersmedia också. Jag har skrivit rapporter ifrån resor och ifrån upplevelser och ifrån jävligt tråkiga dagar och så vidare. Och alla de texterna finns där och det är ungefär 200 sidor text som finns där att läsa. What's the most important thing when you want to create your own website?
Well, I think it's probably just probably two things. One is updating it every day, or not every day, but just making sure you return to it, because it's the revising process that makes it really strong. That if you make something and you leave it, that it really has a sense of being stale. And if someone looks at your website, you want them to look at it differently the next time they come back. So that, because that's the way the web is, that it must change in order to stay alive, and humans too. But and the other thing I think is that you should. I don't know what's worked for me and is not suited for everyone, but I've really found that being honest and really talking about stuff that's human. Om jag ska vara riktigt ärlig så tror jag det är ganska många som inte skulle behöva göra någon hemsida egentligen. Om jag går ut på gatan och så ser jag en person, så tänker jag, den där killen har Ralph Lauren skjorta och han åker i en sån bil. Såna grejer struntar jag fullkomligt i på en hemsida. Jag vill veta någonting mer om personen än vad som syns på honom. If you have something you're interested in, you get a webpage, which is very easy to do, and just do it every day. Do a little bit every day, and then you know, go to parties and give people your address, and you know, help other people do it and get them connected to your stuff, and you'll you know, turn around and people will be like, oh yes, I've read your webpage. Så Justin Halls hemsida är ju väldigt bra på det sättet, för att han har ju. Det han gör skulle ju inte gå att göra någon annanstans än på internet. Det skulle inte gå att göra en tidning eller en bok. Det skulle ju vara kört från början. Jag vet inte. Jag tycker man kan tänka på det. Att, går det att göra på papper? När man, det man, om man har gjort sin hemsida kan man skriva ut den på papper och så kan man titta på den. Så här. Är det här intressant på papper? Om det inte är det så ska man nog börja om, tänka om. På nätet finns det såklart en väldigt stor mängd information om hur man gör hemsidor. Och den informationen den hittar vi naturligtvis på hemsidor. Här har jag en sån som heter Webpages That Suck. Och till att börja med så kanske man ska visa en grej som den här hemsidan inte tycker är bra. Jag gör en reload på den och då fick jag inte se det i alla fall. Jag gör så här. Jag går tillbaka och laddar om sidan. Så ska vi se. Vum, vum. Vad är det här? Det här är webpages that suck, som jag sa. Webbsidor som suger, helt enkelt. Det är Vincent Flanders som har gjort de här hemsidorna, eller den här sidan, om webbdesign. Och hans motto, det är: lär dig bra webbdesign genom att titta på dålig webbdesign. Är han elak? Nej, han är inte elak. Han är mer saklig, kan man säga. Om jag går in här på hans sida så är det liksom som en kurs man kan gå igenom med. En flerstegskurs. Som jag. Det är lite försidor här och sen så klickar vi på Let the sucking begin. Let's start with this first page. Och sen så är det då olika ämnen som han tar upp. Det han börjar med, det första ämnet han tar upp här, det är The pretentious front page. Och sen står det lite här då om vad han tycker om det här. Letar han upp någon sida då som han tycker är ett bra exempel på det dåliga? Precis. Okay. Och så får man lära sig då att så här ska man inte göra. Så man kan hamna här om man inte passar sig? Man kan hamna där om man inte passar sig. Men det är, i och med att de här sidorna hamnar på hans sida då, så kan ju de förbättra sig. Mm. Är det någon som gör det? Det var någon som hade gjort det, för att det var någon som då hette The webpage with 11 errors. Och sedermera då så hade den blivit istället The webpage with 4 errors. Så den har alltså förbättrat den sig. Den hade klivit upp så han bit. Måste hela tiden leta reda på nya. Man kan faktiskt tipsa honom om nya dåliga sidor. Okay. Du, om man nu vågar sig på att göra en egen hemsida i alla fall, trots faran och hamna på hans hemsida, då kan man gå hit. Ett smultronställe för internetblåbär. Och jag brukar ofta få frågan, vad är det för bra med internet? Och det kan man faktiskt läsa här. Detta kan internet. Elektronisk post, det är det som de flesta skulle svara på frågan, vad är det bästa med internet, tror jag. Ja. Och så finns det väldigt mycket mer att läsa här. En jättebra sida finns på Skolverket. Ja, Andreas. Finns det några schyssta webbdesigners på chatten kanske? Det finns det säkert, men jag har pratat lite mer om kult och vi pratade om gamla datorer och gamla tv-spel. Det är för mig kult. Och ett tips jag fick in, det var en sida med 64 emulatorer. Och den här sidan kommer ju självklart att lägga upp på våra sidor så att ni kan ladda hem och testa såna här gamla härliga spel som Saxon och så vidare. Nu ska jag också berätta lite nyheter. Ja, något av det senaste som har hänt på IT-fronten är att du nu för första gången kan gå ombord på Vasaskeppet. Och det gör du virtuellt via internet.
Det var nu i veckan som Vasamuseet hade premiär för denna tredimensionella attraktion. Och förutom att du kan promenera omkring på skeppet så fungerar det som en chatt där du kan prata med andra besökare och ställa frågor till en guide. Regeringens IT-kommission har fått en ny chef. Han heter Gunnar Hedberg och han är en av veteranerna i kommissionen. Han har tidigare varit näringslivschef i Arvidsjaur där han fick stor uppmärksamhet för sina IT-satsningar. Avgående chefen Ann-Marie Nilsson, hon tar över chefspositionen för IT-branschens organisation Sito. Och nu ska Bill Gates förvandla universitetsstaden Cambridge till ett brittiskt Silicon Valley. Här ska nämligen det första elektroniska forskningscentret utanför Amerika få sin plats. 50 miljoner pund satsar han på detta projektet och universitetet beräknas satsa ännu mer pengar. Nu har det blivit dags för reklam. Vi kommer strax tillbaka. Det låter som science fiction, men musen du styr med hjärnan finns redan. Se oss efter pausen. Kanal 5s sommarfototävling har du chansen att vinna en riktig körmaskin från Ford. Här presenterar Postfoto sommarens roligaste bilder. Skicka din favoritbild till Energizer. Märk kuvertet sommarfototävlingen och du är med och tävlar om dagspris, presentkort på 500 från Klockmästerbutiken eller dagströstpris, film och framkallning från Postfoto. Veckopris är presentkort på 3000 kronor från Royal Tours. Eller tröstpris, 4 filmer från Warner Home Video. I höstens stora final kan du vinna en Ford Fiesta. Vinnarbilderna ser du i tidningen Se och Hör och vinnarlista på text-tv sidan 616. Sommarfototävlingen presenterades i samarbete med Energizer Batterier. Nya Ericsson GH688 förenar nytta med nöje. Bästa filmvalet denna månad. De säger att han bara är en myt. Men han är mer levande nu än någonsin. Fantomen. Den levande legenden. Nu på video. Via direkt, kan jag hjälpa till med något? Ja, farsan kommer att slå igen mig. Din pappa? Och hans smoking. Ja, hans skjorta också. Det är en katastrof. Det är visst öl. Men vad har du för tvättmedel? Ja, men då går du bort till tvätten. Och en sak till. Är det läppstift? Ja, men vill du vara säker så gnid lite flytande via på fläcken. Kan skjortan tvättas i 60 grader så gör det. Lycka till! Ja, ja, men smokingen då? Ja, men den borstar du ordentligt och så skakar du den. Ring via direkt när det är fråga om renare tvätt. Via direkt, kan jag hjälpa till med något? GB Gräddglass ger dig rabatt på Sverige. Samla 10 rivremsor så får du ett häfte värt över 500 kronor i rabatter. Riv nu! Aquafresh försöker hela tiden att förbättra existerande produkter. Därför har Aquafresh Flex och Control nu blivit ännu bättre. Den nya dubbelfjädrande halsen ger större flexibilitet och gör tandborstningen ännu mer skonsam mot tandköttet. Och den nya kulleden gör det mycket lättare att komma åt de ställen som normalt är svåra att nå. Nya Aquafresh Flex och Control gör tandborstningen ännu bättre. Här är Flexosaurus. Barnens nya roliga tandborste från Aquafresh. The Green aktiveras av kroppsvärme. Thank you.
Huvudvärk kan komma plötsligt. Treo lindrar snabbt och effektivt. Samla värdepapper och tävla med Marabou-klubben. 25 vinner resa till New York. Som medlem kan du dessutom vinna 50 kex mobiltelefoner. Ta värdepåse i din butik. Mmm, Marabou. Elliot Ness, Special Agent of the Treasury Department. Chicago, 30-talet. Elliot Ness kämpar för att sätta dit gangsterbossen Al Capone. I want you to find this Nancy boy, Elliot Ness. I want him dead! Federal officer! Want to get Capone? Here's how you get him. He pulls a knife, you pull a gun. He sends one of yours to the hospital, you send one of his to the morgue. Det är omutbara. Kanal 5, tisdag, klockan 9. Filmen presenteras av Rover. Och välkommen tillbaka. Här ska det bli mer surftips, mer chatt. Andreas kommer presentera veckans speltoppen. Och vi ska dessutom titta på ett reportage som handlar om hur man faktiskt kan styra datorn med bara tanken. De första äggen kläcktes i Japan förra året. Och sedan dess har populariteten bara ökat. Skolflickor som affärsmän, alla har de varsitt virtuellt husdjur att pyssla om. Och nu har de små liven kommit till Sverige. Krycke? Mm. Du har en Tamagotchi. Ja, det är, ja, det är så det heter. En vecka ungefär. En vecka. Mm. Jag vet att Tamagotchi på japanska betyder, ska vi se vad det var, älskvärt litet ägg. Det stämmer ganska bra. Ja, men vad är detta älskvärda lilla ägg för någonting egentligen? Det är en leksak. Det är en leksak. Fast den lever. Du har den här. Ja. Den ser ganska död ut. Det är som en nyckelring. Och så är det ett elektroniskt husdjur i den som man får pyssla om. Och gör man det bra, då utvecklas den och mår bra och är glad. Och tar man inte så bra hand om den, då kan den till och med dö. Eller bli ouppfostrad. Hur gör man då för att pyssla om den bra? Pyssla om den bra? Man ger den mat. Och hur gör man det? Se till att den inte är hungrig. Det finns 3 små knappar. Mm. Och genom dem kan man trycka fram alla funktioner. Det är inte så många. Nej. Man kan mata den, man kan leka med den. Om den blir sjuk får man gå till doktorn. Mm. Den kan bajsa, då får man torka upp. Och så släcker man lyset på kvällen när den går och lägger sig. Men lever den av sig själv på något vis? Börjar den pipa lite tid och tid? Ja, eller? Om det är något den saknar, då märks den. Är de personliga de här? Alltså, kan de bete sig på olika sätt? Ja, eller? De är tydligen personliga. Mm. Men de är inte så där extrempersonliga så att man skulle kunna känna igen att det här är min. Jag tror inte det är riktigt. Men du har haft ett försöksdjur. Mm. Vad hände med det? Och det var en Laban. Ja, och han levde i 8 dagar. Mm. Är det normalt? Eller hur länge jag ska de leva? Jag tror att det är ganska kort. Jag var nog lite för slarvig. Ja, för jag hörde talas om någon brittisk man som hade rekordet. Jag tror det var 30 dagar. Mm. Det låter ganska är det bra. Väldigt mycket? Jag glömde bort den i en dag och då dog han direkt. Oj. Så nu är jag en liten labolina. Jaha. Vad händer när den dör? Då flyger jag till himlen. Om det är en amerikansk sort. Okay. De kommer från Japan och där är de lite brutalare. Så där blir det ett kors på skärmen. Det är bara dör. Men de amerikanska, då blir det en ängel. Okay. Det finns ganska mycket om dem på internet. De har gått sysarna. Det var så jag hörde talas om det första gången. Det var en kompis som tipsade och tyckte att det här är något för dig. Mm. Och det var det? Det var det. Ja. För när man väl visste vad det var, Tamagotchi, då fanns det jättemycket. Tror du att man kan bli beroende av de här? Det ska vara japanerna i så fall. Okay. Det är verkligen typiskt att det kommer från Japan. Men det om man inte har den, då kan man spela ett spel på internet som är en simulering. Okay. Och Tamagotchi Fever heter den största hemsidan. Mm. Tack! Hoppas att ditt nya djur lever längre. Ja. Ni som vill ha en alldeles egen liten Tamagotchi, ni kan faktiskt vinna en på vår hemsida, natet.passagen.se. Så kika in där. Det är ju fler än Tamagotchis som blir kult på nätet. Och jag tror att Kalle, du har hittat någonting. Ja, att hitta den allra första webbsidan på nätet, det var inte det allra lättaste. Men här på NCSA som jag har hittat in på,
så har de i alla fall ett par väldigt tidiga. En CSA som då står för, nu ska vi se, National Center for Supercomputing Application. Det var de som byggde den första grafiska webbläsaren. Eller en av de första. En av de första, Mosaic. De har en liten homepage retrospektiv här. Som är ett slags museum över hur deras webbsida har sett ut genom åren. Vi fick ett uppdrag av Åsa nästan att hitta den första webbsidan på internet. Och det var i princip omöjligt. Den finns nog inte kvar. Jag tror inte att den finns kvar. Om den gör det så är den väldigt, väldigt gömd. Men här har vi i alla fall NCSA då. Deras första sida som är från 93. En bild av hur den såg ut. Och den, om man jämför dem med dagens sidor så är det inte så mycket att hänga i julgranen kanske. Nej, det fanns inte så mycket att göra då. Det var mest text och någon enstaka bild. Ja, och lite länkar. Länkar var viktigt. Ja. Och sen ser vi då här hur den har utvecklat sig genom åren. Okej, kallar namnen på telefonen? Ja, det var jag. Hallå? Hallå? Hej, vad heter du? Hej, Jimmy. Jimmy? Ja. Vad vill du fråga om? Jo, om Star Trek... Finns det någonting på Star Trek ute på nätet? Det gör det väldigt mycket av. Har du kollat någonting själv? Nej, jag har ingen dator. Okej. Okay. Det är så att jag har letat efter om det finns någon svensk klubb för det. Svenska. Jag hittar ingenting någonstans. Svenska Trekkers tror jag de heter. Okej. Okay. Det kan vi ju kolla upp faktiskt. Har du sett nya filmen? Ja då, den gick jag på bio och så. Vad tyckte du om den? Ja, skitbra. Eller hur? Den var rätt spännande faktiskt. Mm. Här vet jag att deras hemsida är. Jag hittade en lista, Swedish Star Trek Sites. Mm. Det är kanske en början. Lite olika länkar. Mattias Nyholms, The Swedish Group's Box homepage. Finns musik också. Där. Vad hittar du? Jag har hittat den officiella Trekkersidan. Den officiella svenska Trekkersidan. Här har du din klubb. Svenska Trekkers. Så det finns ju... Här finns det ju hur mycket som helst egentligen, skulle jag tro, information. Är det någonting speciellt du vill veta? Så att du... Ja, det fanns nog adress eller någonting. Så jag har lite svårt för att låna data. Okej. Okay. Komma ut på nätet. Annars kan man ju alltid gå ner på ditt lokala bibliotek eller någonting sånt. Okej. Okay. Men information borde man ju kunna hitta. I och för sig, jag undrar om inte det här är väldigt mycket nätet då över det här. Det är en ganska lång adress, så för oss är det enklare att lägga upp den på vår hemsida. Okej. Okay. Duger det? Ja. Vad bra. Okej, okay, tack. Tack så mycket. Tack så mycket för att du ringde. Som sagt, den där lägger vi upp på natet.passagen.se under länkarna från programmet. Precis. Och jag tänkte faktiskt passa på att visa en annan liten sida om Virtual Pets. Apropå Tamagotchi där. Mm. För den här... Kulten kan man nästan kalla det faktiskt. Den är rätt stor på internet just nu. Och det finns inte bara Tamagotchi utan ett helt gäng. My Beauty Baby. Tamagotchi är liksom bara en av de många här modeller en annan, som finns. En liten dinosaurievariant. Dogs, cats, de kan man ha på sin dator och pyssla om. Precis. Lite olika varianter. Rätt kul för den som har tid, helt enkelt. Mm. Finns det några kultiga personer på chatten kanske? Det finns kultiga personer på chatten. Framförallt så har jag fått ett väldigt kulttips. Det är en sida som heter... Oj, det var lite fel här. Men adressen ska vara www.kult.dk. Jag vet inte. Bara namnet tyckte jag var kultigt. Men kanske inte så mycket kult ur själva sidan. Sen har jag fått ett annat bra tips. Det är välkommen till Annika Tigers HTML nybörjarguide. Och den ser väldigt lovande ut för det är väldigt bra upplagt allting. Den är jättebra. Mm. Och det verkar vara väldigt mycket saker man kan kolla. Allt ActiveX, Java. Mm. Massor med kul saker som man kan läsa. Men tillbaka till chatten. Där har vi fått lite fler kultiga saker. Nils Poppe. Jag vet inte hur kultig han är, men de tycker om honom. Empire State Building är en annan sak. Sen så har vi musik också som är kultigt. Det är Forever Young med Alphaville. Den tycker jag är kult. Det är kult för mig i varje fall. Trasan Banane, Olyckan, ja, Björnes magasin också. Trasan och Banane tycker jag är kul. De har också en hemsida. Det har de. Ja. Med härliga ljudfiler på. Okej. Okay. En annan? Får jag visa något? Nej. Får jag inte? Det får du inte. Tråkigt. För nu ska Åsa berätta vad nästa reportage kommer att handla om.
Ja, alla har vi väl någon gång drömt om att kunna styra saker och ting med endast tankekraft. Nu har ett amerikanskt företag gjort verklighet av drömmarna och så här kan det se ut. Go ahead, think this bowling ball down the lane. Think strike and it just might happen. Mind drive is the first step toward beginning to use the other 90% of our brains. This is Mind Drive. The creators say it's the first computer product operated by human thought. It reads those thoughts with a small sensor that fits on your finger. And in your finger is a composite of neural activity. In addition, your heartbeat is there and your blood pulse volume and your temperature is there. Well, we have found a way to decipher all those signals. Okay. Ron Gordon has spent 7 years researching and developing Mind Drive. The sensor sends bioelectric signals to an interface that plugs into any PC. Right now, the device helps you run computer games by thinking left brain or right brain. But someday, you might get to think your own ending to movies. Miramax Films has licensed the technology. We're going to branch out into an area of film nobody else has tried, which is to say a true interactive film. And a film not only that's interactive, but that works off of your thoughts. You're tense, your character doesn't get over the bridge. You use your left brain, you're going to get around that corner. You relax a little bit, you escape detection in that spy thriller. Miramax plans to have a short film on its website by the first part of 1997. Eventually, you'll find interactive films on Laserdisc and in theaters. Then you can decide whether Jackie Chan ought to hit him high or hit him low. In a Mind Drive movie, the filmmaker will still determine the path, but there might be 7 or 8 different paths, and depending on your state of mind the day when you watch it, you'll go down a different path. The sensor operates sort of like a lie detector. The game Fib is a fun way to check out how it works. You choose an object, then lie about what you picked. What about the football? No. Did you pick the baseball? No. The meter at the bottom of the screen usually gives you away. Did you pick the basketball? No. You picked the basketball? Yeah. One day, this technology could be much more than just fun and games. It also might be used to help people with disabilities. Easter Seals wants to take the technology further to possibly use it for operating computers, controlling functions in the home, operating wheelchairs, and we'll be working with them toward that. Gordon admits the technology must be perfect before it can be used for wheelchair control. Right now, it's still an entertainment product where mistakes don't matter much. But if Ron Gordon's dream became a reality, who knows what is possible? If everything we've accomplished on this planet comes from 10% of our brain, imagine what would be possible if we had another 5%. Snart kommer vi säkert kunna styra maskiner på månen genom att bara tänka på dem. Men just nu så får vi nöja oss med att till exempel bygga med klossar i Australien, vilket man kan göra på den här sajten som jag har hamnat på, Telerobot. Och det är helt enkelt så att man går in här, Play with the Perth Robot, det är alltså en robot som ligger i, som finns i Perth. Och här ser vi bilder på den här kameran. Gud, vad kul. Det är jätteroligt. Och just nu så används den här robotarmen som vi ser av en annan användare, så jag kan inte göra någonting. Vad jag tänkte göra då, det var att jag går in och tittar på Hall of Fame, alltså byggnader som folk har gjort med den här roboten. Det är sant. Och här ser vi en. Och den här roboten kan jag säga, eller den här lilla byggnaden, klossbyggnaden här, den tog alltså 5 timmar att bygga. Av en person? Av en person som har suttit och matat in små, små steg hela tiden. Och stäng armen och flytta dit, flytta liksom. Lite imponerande. Så kan det vara. Ah. Nu vet jag att det är någon som vill prata med dig. Ah. Oj, hallå? Hallå. Hallå. Kan jag få solsystem och planeter? Om vi kan hitta någon hemsida med det? Okej. Är det någon speciell planet? Nej, bara solsystemet eller någonting. Astronomi. Jag tror jag vet den faktiskt. För jag har varit på en förut som heter Nine Planet som jag tyckte var ganska bra. Jag ska se om jag hittar den. Använder Alta Vista, skriver in det. Ska vi se om vi hittar något. Är du intresserad av rymden? Ja. Ja, jag är intresserad om rymden, ja. Ja. Okej. Okay. Vad är mest spännande? Allt möjligt. Allt möjligt? Ja. Kan du inte berätta lite mer? Jo, planeter, allt. Hur gammal är du? Jag är 16. Du är 16? Ja.
Känner du för att, tänker du plugga astronomi eller någonting sånt? Ja, tänker jag. Tänker bli, vad blir man? Astronom. Astronom, nu. Kolla här. Nine Planets, A Multimedia Tour of the Solar System. Jag hittade den, det tog lite tid. Mm. Är det någon speciell planet? Nej, bara man kan kolla på någonting eller något. Solen kanske? Oj! Kollar du på tv nu? Den var häftig, eller hur? Mm. Där har du en, och jag har ju en annan här klassisk sajt på min dator som är NASA. Så där har du några sajter om astronomi och vårt solsystem. Mm. Tack för att du ringde. Okej, tack. Hej. Bra. Hej då. Det är jättekul med rymden. Jag tror, har man internet så är det nog ganska lätt faktiskt att hitta mycket information. Väldigt massa finns det. NASA har ju jättemycket. Speltoppen är det dags för nu. Alldeles strax är det dags för den. Först tänkte jag tacka de som varit med i panelen idag. Och för er som vill vara med nästa vecka, så försök ta kontakt med mig på den här chatten under veckan och förklara varför just du ska vara med. Nu är det dags för mig att presentera den här veckans speltopp. Det tog ett litet tag innan själva röstningssidan kom upp, men det har den gjort till slut. Som vi ser så på tionde plats är spelet Blood, och det är även intro till spelet Blood som vi ser i bakgrunden. Nionde plats innehar Backpacker 2, som är ett kul spel på svenska. Åttonde plats, Sega Rally. På sjunde plats är Tomb Raider med den sköna flickan Lara Croft. På sjätte, Need for Speed 2. Femte, Interstate 76. Och på fjärde, Duke Nukem 3D. Tredje plats has av Diablo. Och på andra plats ligger Quake. Och på första, Warcraft 2. Lite konstigt är kanske inte att Quake inte gick upp på första plats, tycker jag. Och självklart måste ni även rösta denna vecka. Det här var allt vi hade att bjuda på ikväll, men titta gärna in på vår hemsida natet.passagen.se. Vi syns förstås nästa söndag 23:15, och då ska vi prata tempo. Vi ska titta lite på varför det ibland går så vansinnigt sakta på nätet, och du kommer få lite tips och råd om vad du kan göra för att få det att gå lite snabbare. Vi syns då, ha det bra så länge. Hej då!